Fan, jag hann inte. Tja! Tjena, tjena! Jag ska... aj. Oj. Det kanske inte ska luta det gjort. Peta med öga. I hate you. Nu gillar jag mig. Jag ska... Så den är jättetråkig. Det är jag inte. Okej. Jag var shoppa lite kläder igår. Det är på mig idag. Det visar du också på. Nej, jag ska. Okej. Den här köpte jag. Den här köpte jag. Det har du inte gjort idag. Okay. Den här köpte jag. Nej, igår. Va? Du vill inte visa mig? Nej, men du ville inte kolla eller kanske? Köpte du den där idag? Nej, igår. Men va? Och den här köpte jag igår. På till jeans. Och så köpte jag ett linne. Skor. De har matchat faktiskt. Vad seg du. Och det var ett sånt där linne. Vanligt jeansskålinne. Du får inte se det på bild för att jag orkar inte ha bilder. Och sen har jag köpt ett par gula Converse också. Men du vet alla hur det ser ut, de som på stan. Ja, men nu ska jag fortsätta plugga det. Så vi hörs sen. Hej då!